Ísland er einstakt. Árnar, vötnin, fjöllin, eyðimörkunar og jöklanir fylla líkamann af orku. Þessi stórbrunna náttúra er Lindarþórsfjöll og uppfyllir ævintýradrauma okkar allra. Að kasta flugu í leyndardómsfullt vatnið og láta hana leika sem dans er list og því erum við öll lista með náttúruna þegar við leikum þann leik. Í hylnum, á speglinum, ofan við flúðina eða á bakvið steinin. Hvar sem þú liggur minni efna fyrir þér? Lax, urrið, bleikja, þeir eru fullkomna fjölskylda sem heiðir eða landið með tilverið ykkar hér, Ísland. Vilket jävla ås! Vad tog du på Johan? Åh! Yeah! Oh! Kolla på den där! Så jävla sjukt! Vrid upp! Det är bara att straffa. Jag har aldrig sett. Alltså, det där är så jävla sjukt. Alltså bara sprattlar han så sticker han ut. Herre jävla. Få med padden på den här jäveln. Och sen så ska jag... Alltså, jag vet inte riktigt. Vågar man ta ur den liksom? Det är ju enda sättet, känns det så. Där går den här. Så. Den är så jävla tung alltså. Du låter lite skakig, Johan. Ja, jag vet inte riktigt. Säg något på engelska. Bra debut på Island. I never dreamt about this. This is bigger than I thought was possible. Vi vägen och sen... Vägen först. Sen så, alltså den är så tung så jag är rädd att jag skadar den bara för att lyfta. Alltså. Nej men det gör du inte. Lyft den. Så. Okej, okay, är ni med? Ta det här. Så, nu. Aldrig i hela ditt liv. Vi kan sluta fiska nu, Johan. Oj, oj, oj. Åh, så jävla sjukt. Nu kan du dö. Han låter den bara gå. Thank you.
fan. Fy fan. Den är fantastisk. Jäklar. Låt den stå bara. Jag fortsätter bara. Åh, oh, det är en stor lax. Det är en jättestor lax. Det är en brun lax. Men jag tror jag kommer tappa den här. Nej, nej. Lugn, lugn, lugn. Låt den gå bara. Den där kan du inte styra. Lugn, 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 lugn. Du får kolla mig lite. Jag vet, jag har gjort det förut. Men det är ja. Nej, men... Nej, för fan. Nu går ni in och ja, men ta det lugnt bara. Ta det lugnt. Det där, det löser sig. Johan, det löser sig. Ja, men det där är lugnt. Det är lugnt. Stolax. Är du bra på att jobba eller? Det är bra att någon är lugn, för jag är sjukt jävla nervös. Ja, den där, den är stor, den är stor. Den är riktigt stor! Gå och prova för fan. Nej, men det är man ju under vattnet när vi släpper. Ja, men om du tänker att du är pappa. Ja, jag fixar det. Men du måste få in den här, för då jag kommer vilja ha den i hoven och bara kasta upp den på land. Du behöver inte kasta upp den på land. Nej, men alltså så.